Du dinkar han. Jag är bäst i världen, boys. Så jävla lätt! Det ni kommer att se nu är när jag bara joinade en surfserver när jag streamade helt random. Och det var 2 subs där. Och jag sa bara, men kör rappet eller? Och den som vinner får en kniv liksom. Och de körde, så här lät det. Gud, känn nu! Det smakar godare än din pizza. Och nu händer något med droppet, men vem bryr sig? Det är mig, CS och allting. Jag bara säger att inga copyrights. Kan jag få ett bra jävla avslut då? Ett bra kort avslut av alla. Eller båda. Ett såhär kort, litet. Säg typ fuck you eller någonting. Men säger du fuck you hey till mig, för då kommer jag roasta dig. För jag är bättre än dig. Jag är DMG. Du är guld Nova 3 och du kan inte spela spelet. Säg jag ska go. För du, jag är dope. Kan du kommentera min Steam-profil? Ah, men vad gör du till dig? Min matta. Han kastade en cheeseburger på golvet. Jag tänkte på film. Oh my god, du kan inte kasta en cheese på golvet, Redo. Den är tung. Oh nej. Oh shit. Kolla, ni droppar i skinn här. Vänta. Ska jag sätta den här? Jag var cry dock. Tibo, du behöver inte bry dig på liksom. Bara ta fram hela grejen. Yes. Det är liksom. Jag ska fortsätta med. Ja, det är för det du. Droppet! Jag driver inte. Det gör det fint. Fuck ont. Okej, tja. Nu är det inte ens roligt på riktigt. Kom fram då, jag står bara här. Och jag gör det här för 3 personer. Det är Hampus my man, det är David Andersson my man och det är Alexander Sundberg my man. De donnade jävligt mycket igår, då sa jag så här: som tack ska jag gå ner och bada. Men jag kunde inte igår, för ingen kunde filma mot mig. Så, nu tar jag det här med min brorsa. Nu kan han bada, nu kan han filma. Nu kan han bada. Nu sen ska jag bada. Okej. Okay. Alltså fega inte. Bara ska springa. Ska vi köra? Ja, du bara kör. Det är den här bickan, det kommer göra så klart, okej. Kör vi. Nu kör vi! Okej. Okay. Frågan är om jag ska... Nej, lägg av! Hoppa i. Alltså jag vill hem och sova. Kör här då. Är du bara köra? Ni bara köra. Kör bara ut här lite eller? Nu, känn inte vad. Spring ut. Ta sats. 3, 2, 1, go! Jag hatar det här! Oh my god! Bort med det här. Åh, min kuk är så fucking liten. Allt är nära. Den åkte in här, så skojar jag inte. Herregud. Hur kändes det? Alltså, du är typ frysen. Nej, så ska vi hoppa in igen. Vi hoppar in igen. Fy fan! Jävla idiot! Okej. Nu gör det ont. Jag ser skitont. Alla var skönt. Hype, jävla lirare. Okej. Alla var skrattare. Mina fötter alltså. Hörde du något jag skrek att jag hatar axbonen uppe i? Ja, jag tror det. Lät i alla fall bickan till hela folket alltså. Kan vi gå upp eller? Kom.
Jag har köpt ett diger för henne. Alla vet att jag suger med det. BBBBB. Ja, det är så. Nej, det är MB. Att du är som inte... NEJ! Nej, vad gör jag? Jag var bakom dem! Alltså, pung! Okej, så det kommer att se nu är nog min sjukaste ace någonsin. Det är 1v5 med 8 HP. Kolla här. Alltså grabbar, kan någon typ lägga... Va? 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 Nej! Han gör bugget! Okej, okay, GG. Så fort han vad är det? Plan. Ja men han kan bugget. Vad är det? Vad fan är det? Nej men lyssna, kalla det ett bugg. Så att så fort man plantar bomben så det får sprängas den. Nej, där är ass-cringe. Jag kan inte göra det. Jo! Okej. Okay. V2! HAJ! Åh jävla vad det eka! Oh my fucking fuck!